filmen 2016 har inte varit något höjdarår. Inte nog med att amerikanerna valde en förvuxen jättebebis med aggressionsproblem och marsvinsbesyrt president. Jag har blivit hemlös också. Jag läste någon undersökning om att de flesta olyckor inträffar i hemmet, så jag flyttar. Borde jag ju inte ha gjort va, men det är ju som de säger att erfarenhet, det är något man får strax efter att man behövde det. Jag borde ha tänkt efter före, va? Tänkt efter före, det borde faktiskt engelsmännen ha gjort också, innan de röstade om Brexit. Men nu sitter de där på sin lilla ö, måste lämna EU. Fast dagen efter folkomröstningen var det jättemånga som sa: men herregud, vad är det här vi röstar på? Hade jag ingen aning om. Tänk, jag tror att Brexit kom precis lika oväntat och efterlängtat för engelsmännen som en elchock i pungen. Jag är singel också. Jag hade nästan en flickvän en gång, men hon var synsk, så hon dumpade mig innan vi träffades. Men det är ju sånt som får en att tvivla på sin attraktivitet, va? Jag menar, inte ens min låtsaskompis vill vara med mig längre. Fast det är klart att han bor i Minnesota och röstar på Trump, så jag kan fan kvitta. Jag försökte till och med gå ner i vikt för att bli lite mer attraktiv. Men det ska ni veta. Är man så här jävla ful, då går det inte att vandra. Nej, ni. Trump och Brexit, det var två riktiga misstag. Men det bevisar väl egentligen bara att alla kan göra fel. Jag trodde jag gjorde fel en gång, men det var ett misstag. Jag har blivit arbetslös också, på grund av ett sånt där misstag. Jag jobbar på en skönhetssalong. Ni vet, en sån där småfisk äter upp död hud från fötterna på folk. Men så började vi att Per och Lilja kom in. Och så mycket död hud, vet du, de var så mätta efteråt. Sen kom Martin Sävström och då stenbog jag allihop. Hallå, jag skulle beställa nytt. Jag skulle beställa nya fisker, vet du. Köpte till Rajer. Så det var ju bara en tack och hej direkt, liksom. Jag fick foten. Eller jag fick vad som var kvar utav den i alla fall. Hej! Får hjälp av Putin med hackattacken.
Kom bara ihåg, de bara ljuger när de säger aldrig skjut och aldrig skjuter. Är kanske dum, men jag är glad. Är kanske dum, men fantastisk mur, och sen så låter man sniglarna betala för den. Nej, man låter Turkiet bygga ett högt staket så att inte sniglarna kommer in i Europa. Eller jag menar min trädgård. Nej, båda svaren var faktiskt fel. Åh herregud, nu kan ju vem som helst ha nästa fråga. Vänta, till och med min livvakt. Nej, bara vi som tävlar. Hur hälsar man på en obekant kvinna? Donald? Man tar dem på fint. Nej!
Ja, om hon är utländsk, då kan man ta ett järnrör så här. Och sen så... Nej! Vi tar nästa fråga istället. Och Donald, du sätter dig på din plats! I Vita huset! Donald, det är inte din plats. Alltså, Tusse börjar bli väldigt oroad, känner jag. Oh, vilket är världens högsta berg? Kebnekaise. Donald. Det finns inte än, men vi kommer att bygga det. Det kommer att bli det högsta berget, ett fantastiskt berg. Trump Mountain. Heidelberg. Toblerone. Men det är fel allihopa. Nu tar vi sista frågan och det blir en utslagsfråga. Vilket är scouternas valspråk? Bevara Sverige svenskt! Mona? I alla fall bättre än Juholt. Inte det. Angela. Angela! Ordning under reda, strudel på fredag. Allt är redo. Ja. Jag tar dem på fyr! Nej! Såg ni? Det var mordförsök! Såg ni? Så det var på Gunilla Persson och kom sådär på min pind och dö, jag vet inte. Och nu slutade den här spelkvällen precis som år 2016 i total oordning och utan någon riktig vinnare. Nu går Gunilla Persson.